Det här är nyheter från VK på 100 sekunder. De tre män som åtalades för att ha misshandlat Niklas Lindgren, mer känd som Hagamannen, friades idag. Haparanda tingsrätt bedömer att trion har befunnit sig på platsen när misshandeln ägde rum, men att det inte finns några säkra uppgifter på att de har utfört den. Nu har snötillverkningen på skidspåret vid Nydala stoppats. Anledningen är att fritidsnämnden under 12 år saknat tillstånd att ta vatten från Nydala sjön till snökanonerna. Snötillverkningen har därmed stängts av, något som drabbar skidåkarna. Träningen gör man ju väldigt mycket här nu innan säsongen startar och precis i säsong som takt. Den här perioden är väldigt, väldigt viktig för oss att kunna få åka skidor. I början av december kommer snökanonerna börja användas igen. Polisen efterlyser nu vittnen till en omskriven misshandel som ska ägt rum den 21 september på Vasaplan. Gärningsmannen ska ha haft kläder med nazistsymboler. Musikelever från Storuman och Lycksele samlades i veckan i Vilhelmina för den årliga konserten med Inlandsorkestern. Hetaste dag är musikgruppen Alphaville som spelar i Lycksele den 23 april. Nu tackar vi för oss och önskar er en riktigt trevlig helg.